Hej Sverige och välkomna ska ni vara till en serie på YouTube där Hanna Persson testar några av de produkter som får vårt samhälle och vardag att gå runt. Det finns otroligt mycket prylar där ute som kan testas på många olika sätt. Men Hanna, hon vill göra det bästa testet. Ni vet hur det är. Man har slitit en hel vecka och äntligen är det dagen med stort F, fredag. Och vad vill man göra då? Jo, äta Sveriges nationalrätt, tacos. Och vissa av er kanske tänker, men det är ju bean som är Sveriges nationalsås. Nej, det är guacan, guacamolen. Och vad behöver man få göra den då? Jo! Stavmixos! Yes! Vad kan du berätta då? Vad har vi här framför oss? Ja, men jag har tagit med mig tre olika stavmixers idag. Bosch-varianten, en jättebra instegsmodell. Det här är lite så. Jag bor hemma hos mamma. Jag heter Peter. Ja. Jag borde ha flyttat ut, jag är 22. Alltså den är lite mer så. Nästa variant är vår egna stavmixer från Elvita. Ettans växel, trean. Det här ja, är ju mer du, faktiskt. Rasmus. Man kör igång direkt. Jag lite är på gång. Mer. Jag tar löprunda, klockan är 5. Jag bryr mig inte, jag har städat hem. Sist men inte minst har vi vår klassiska och kanske mest kända barmix. Mm. Från Schweiz, handgjord. Låg ljudnivå skulle jag säga. Så att du inte väcker hela hemmet om du ska göra en liten morgonsmoothie. Mm. Schweiz. Där är jag. Stark på insidan, men svag på utsidan. Ja. Kanske också beskriver lite att man första stavmixar. Mm. Sen kanske man hoppar upp till mellanvarianten för man vill ha lite mer kraft. Och sen slutar man på Hanna Perssons. Exakt. Nivå. Det är inte många som är där uppe. Nu ska vi testa då vad de här går för. Men för att kunna göra det så måste vi stuva om lite. Så, jag är ombytt och klar. Och som av en händelse har vi alla ingredienser till en bra guacca framför oss. I det här testet så vill vi ha dem släta. Det ska inte vara någon massa bitar. För testet kommer gå till som så att jag ska alltså mixa 800 gram tomater, 1 kilo avokado, 1,5 liter gräddfil, 1 vitlöksklyfta och 1 kilo till en slät guacca. Guckan måste vara tillräckligt slät för att klara sig genom tratten. Den mixer som snabbast klarar av att mixa slät guacamole som når upp till sträcket på glasburken vinner. Det som kommer hända nu är att vi börjar med budgetvarianten. Bosch Clever Mix. Tiduret redo. Värm upp. 3, 2, 1. Mix! Chillen är lite svår att få isär. Ja, den tog en helt rakt. Bara på ett tryck. 2,5 minuter har gått. Än så länge är det stora bitar kvar i den här. Men den har problem med avokado så lär man oss helt att säga. Vill du riktigt hårda avokados i den här. Så, nu hörni, tror jag att vi vågar oss på guacamole. Ja, jag kanske måste mixa mer. Kom igen nu då! Vad fan är det som sker? Kom igen nu, Persson! Vi pratar om centimeter kvar till mål. Och där stannar vi klockan. De har gått i mål alla tre. Jag ska röja upp lite, ta hit Rasmus, så ska vi gå igenom resultatet. Vi har ett resultat. Borsen landade på 8 minuter och 50 sekunder. Elvitan landade på 5 minuter och 29 sekunder. Wow. Bamixen med den halva hästkraften landade på 6 minuter och 22 sekunder, vilket betyder att vi har tagit hand om i Elvitan! Vi var ju lite inne på det här med skaftet, va? Ja. Det är bra tryck i det här, det är en rejäl mixer. Och det brukar inte skvätta lika mycket när man har ett längre skaft, så det ser faktiskt okej ut. Varför vinner den här det här testet? Den är kraftfull, den har det långa skaftet och två lägen som man kan köra mellan vanlig och turbohastigheten. Ja, vilket härligt litet test.
Och Elon har gjort fler tester. Så klicka här eller på länken i beskrivningen så hoppas jag att du hittar en som passar dig och dina behov. Hej då!